Ganska vanligt är att killar, eller män, kommer till oss med bekymmer över sina bröst. Det kallas för gynekomasti. Det har att göra med hormonbalansen i kroppen. att Även bröstkörtel finns hos män. Och denna växer till i tonåren. och Ganska många tonårspojkar har ett, ett litet bröst. och Det brukar inte vara uppskattat och för de allra flesta växer det bort utan att man gör någonting. Men hos en andel av killarna så är detta kvar efter 20-årsåldern och då söker man gärna hjälp för det. Man ska förstås utreda så att det inte är någon hormonstörning som är orsak till det, men det är väldigt vanligt förekommande. Och när vi gör någonting åt det här så opererar vi antingen med fettsugning eller med ett litet snitt i vårtgårdskanten för att ta ut bröstkörteln. Det vanligaste är att vi gör både och för att få ett bra kosmetiskt resultat. En del killar har inte så mycket bröstvävnad men de har vårtgårdarna som putar ut och det brukar kallas för puffy nipples. Det brukar vara generande. Man tycker inte man kan ha en t-shirt eller gå på stranden och det brukar vara det som gör att man söker sig till en plastikkirurg. Med ett snitt i vårtgårdskanten så kan vi skära bort lite av den vävnaden som reagerar på hormoner och man kan då få ett plattare bröst. Efter en gynekomastiv operation så brukar vi använda ett kompressionsplagg. Det finns lite olika varianter men det vanligaste är en gördel som spänner över bröstområdet för att hålla undan svullnad och blödningar. Och den ska gärna sitta på ett par veckor lite beroende av hur fysiskt aktivt jobb man har. Det brukar inte krävas någon längre sjukskrivning utan man är hemma och tar det lugnt i några dagar om man är kontorsarbetare och jobbar man mer fysiskt så kan det behövas ett par, tre veckor.